För drygt 2 år sedan diagnostiserades norska kronprinsessan Mette-Marit med den kroniska sjukdomen lungfibros. Nu berättar hon om hur livet förändrats sedan hon fick sjukdomsbeskedet i oktober förra året. Fick kronprinsessan Mette-Marit glädjen att få representera Norge på den välkända bokmässan i Frankfurt, Tyskland. Orsaken bakom den fina tillställningen var att Norge hade valts som värdlandet, vilket innebar att Mette-Marit fick agera ambassadör för litteraturen i Tyskland. Trots att kronprinsessan fortfarande utför uppdrag precis som tidigare, har det också varit tufft gällande hennes sjukdom. För drygt 2 år sedan, 2018, diagnostiserades hon med den kroniska sjukdomen lungfibros. Uppdragen har hon fortfarande utfört, men på grund av sjukdomen har de också blivit färre. Men i samband med att hon var med på bokmässan fick hon ändå uppmärksamma en av hennes stora hjärtefrågor, litteraturen. Mette-Marit om livsförändringen. Nu berättar kronprinsessan om hur livet förändrats på ett positivt sätt efter sjukdomsbeskedet, under NRKs program Året med kungafamiljen. Det livet jag lever nu är väldigt annorlunda. Jag har fått möjligheten att för första gången sedan jag gifte mig att få ett mindre uppmärksammat liv. Det har varit otroligt härligt, säger hon i programmet och fortsätter. När jag får lov till att bestämma över vardagarna på ett annat sätt, det gör mig väldigt gott. Och det syns väldigt väl hur bra jag mår av det också. Jag kan unna mig och ta en promenad och spendera mycket tid med att läsa och bara njuta. Det är ett liv jag verkligen gillar. På så sätt var det inte svårt att ändra om livsstilen, då den verkligen är annorlunda jämfört med livet jag hade innan, säger hon i programmet. Var på plats tillsammans med statsminister och make under besöket i Tyskland fanns även statsminister Ena Solberg på plats och såklart hennes make kronprins Håkon. Vi är glada över att du mår bättre nu, Mette-Marit, och att alla förändringar i ditt liv ser du som någonting positivt,